That's all by now. Should I do it first? There you go. LOL. Vad tragiskt. En stod och reinforcerade som jag sköt i arslet och så spränger de den andra. Är det downad? Hostile activity. Resume securing the container once the threat is finalized. Dödade hon som landade eller? Nej, dödade någon som inte var landad. Hostile last operator standing. She's down on site. There. Op 4 eliminated. Nej, vad tråkigt. Nope.